Ja, hej, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och äntligen är The Hunter tillbaka. Jag fick en liten preview här av Rancho del Arroyo, I don't know, det nya mexikanska reservatet där bland annat finns fasan som jag har eftersökt det till det här spelet. Så jag tänkte vi ska helt enkelt kolla på det nya reservatet. Så där då, här är en liten tv, en riktig gammal tv. Time to get to work. A book about decisions, okay? Nice carne asada. Do me the honor of officially opening this outpost first, huh? Or feel free to scout out the place. Get the bacanora out of your system. This building, La Casa Grande or the Big House, is gonna be your base of operations. So där, ja då. Fint hus där. I know, it's a mess. I took my own stuff, but nobody's volunteered to come pick up the family's things yet. So look all you want, but don't touch. My mom would come over and hit me with her flip-flop if I so much as hinted that someone had been rummaging around. Family, you know. Så då har vi fått level 60 här, och det är, jag jagar inte på min gubbe utan det här är en preview bara. Och då tänker jag att vi ska börja med shotgun. Och jag tänker faktiskt just för fasan att vi kör en drilling. Jag ska också kolla på vad det finns för djur här. Sen tar vi en M1. Ska vi ta en 303 kanske? Eller 300 kör vi. Och det blir bra så. Vi kör en 22 också. Uff, så lär vi täcka upp det mesta. Ammo, please. Om jag inte minns fel så finns bland annat då Whitetail. Men så har vi, ska vi se, vad heter den? Här! Colared! Javelinas, som är små grisliknande däggdjur. Som är klass 1, antar jag, inte 17. Antar att coyote finns. Mexican bobcat. Det är ett lodjur helt enkelt. Fasan. Rio Grande turkey antar jag att också finns. I och med att det är via Mexiko. Och så Whitetail. Och så finns det säkert fler saker som jag missar nu. Först ska vi fixa det här uppdraget, tänkte jag. Och även fixa mina... Känns ju att öken passar väldigt bra för hur jag känner mig just nu. För det är varmt. Wow! Titta, ser ni vad jag ser? En fasan här borta. Men att jag inte träffade där då. Det här måste vara en träff. Jag vet inte varför, men jag gillar att jaga fågel. Första är då en Rio Grande Turkey Gold. En perfekt träff där. Andra tredje skottet blir det. Vi ska se om vi hittar lite fasan då. Jag borde egentligen tagit med en fasan caller. What the fuck are you? Mexican bobcat. Klass 3 alltså. Har jag ens klass 3 vapen? Vi tar 243 med oss istället för 22. Se callers. Den ska vi ha. Turkey ska vi ha. Men har de ingen caller för fasan alltså?
Here we go again. Glöm inte att, tycker om Hunter, glöm inte tumme upp klippet. Bra där, Figgen. Vi ska se vad vi har då. Rio Grande Turkey. Antelope Jackrabbit har vi också här. Så birdshot känns ju verkligen som det är någonting man behöver. Eller en 22 då. Nu köpte jag den här. Den här har jag inte jag på mitt eget konto. Det ska vara rangefinder i den här på något sätt. Men jag vet inte hur. Tog jag inte med den, eller? Nej, det gjorde jag förstås inte. Kula. Vad är det för ljud? Alltså, klick, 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 klock. Där har vi en. Jädrar, vilket hav av kulor som flyger. Gud, jag skjuter onödiga skott nu alltså. Glaub 22 istället. Hallå så. Här har vi då. En Antelope Jackrabbit. Vilka långa öron på den där tratten. Bra träff. Allt godkänt. Av det ni vet om nu hittills som finns på den här banan. Vad är ni mest sugna på att jaga på? Och se mig jaga. Ni vill gärna lämna en kommentar. Så, nu har vi hittat lite vatten här. Se om vi hittar några djur också. Jag kanske är blind. Alltså, det måste ju finnas en fasankåler. Kolla här. Whitetail. Very easy. Då är det Dave ute efter. Vi antar att det är 200 meter ish. Vi marker. Får vi hoppas buggen att de renderar ut är fixad då. Och det kan vi testa nu. Vi först skjuta tornet. Spots out Whoa. Here where you can see for miles around, but sometimes you need a little extra help. That's where binoculars come in handy. Whoa, whoa, whoa! Hela gänget. My god. Följer efter dem strax. Först ska vi ta det här. Hello, gang. Gold. Den här var fin alltså. Bra symmetriska horn. Dålig träff. Var det en diamond jag tog? Det var en diamond jag tog. Det var en diamond jag tog. Kula. Det hade varit min första whitetail diamond. Även om det inte på min gubbe så hade det ändå räknats tycker jag. Well, well. Kul. Här hade vi en gold. Vi tog rätt i lungan i alla fall. Så den är ju godkänd. Också väldigt fina symmetriska horn va? Jag tror det. Very good, gummisnodd. Nu har vi ett gäng som sprang förbi oss då. Vi får se om vi kan få dem. Här ligger en brons typ. En silver. Helt okej. Träffen då för att vara springande tycker jag på 25 meter.
skräcken i hans ögon. Ja, vi struntar i dem där ett tag. Se vad vi kan hitta. Här skulle vi hitta de här små grisarna. Som inte är grisar, fast som ser ut som grisar. Har vi en. Landade precis rakt fram. Hallå, så Bosse. Vi har haft 22an ändå. Det är en fasan också, trevligt. Så vi kan smyga dit då. Steg. I can't think of a worse way to die than Kula. Bleeding out in an environment like this. If there's only a splatter of blood, your work isn't done yet. No organs hit, förstås. Jag såg lite rött på han. Det var inte kojoten, va? Det såg inte ut som en kojote. Klumpigt. Bara tagit lite lugnt liksom. Hur var den? Var en röd kojote? Den ska vara död i alla fall. Oj. Groda i halsen. Wow. Vad var det? Hallå så. You don't need to take shooting advice from me. Just make sure you Gold! Han är stendöd. 4,3. Thank you. Tycker den var väldigt röd för att vara... De är lite gråare norrut kanske. För det här kom en färg. Jättedålig träff. Jaja. Vad var det för något då? En brons. Jag ska ta mig till ett nytt hus här borta och så ska jag byta ut hagelgeväret mot en 22 istället. Så kan vi ta dem på lite längre avstånd. Bosse försvann. Jag tror det där är något. Nice and steady now. Don't let all that work go to waste. Det var ett gäng. Alltså som sagt, 22an behövs. Det är så jävla mycket skittish djur. Även om det är coolare att jaga med hagel. I alla fall fågel. La Hacienda. Man ska inte läspa på C på spanska. Men gjorde det. Jag hittills tycker jag den här verkar mysig. Jag antar att det finns regioner som är mer ökenlika också liksom. Även om det där är väldigt ökenvarmt här också. Okej, okay. Let's go. Nu har jag gjort också så att det är morgon. Väldigt bombastisk musik. Jag skulle kunna tänka mig att här är mer öken... Vi kör en ATV då härifrån kanske. Mer typ hit. That's them. I'll mark the spot on your hunter mate. Kan vi anta att en av utvecklarna heter Konrad? Fasan precis framför här också.
Nu har jag i alla fall de nya kikaren ska jag ha. Jag har lagt in den i inventoriet. Nice. A day out in the brush is enough to work up a sweat for anyone. Don't be too proud to use a scent eliminator. Var det där en albino? Hallå, så. Okej, inga bra skott, men vi börjar med dig här. Wow, vad är ni för något? Ah, tack så mycket. Big Horn Sheep, hallå så. Dark Brown, guld. Gud vad han är i. Så min första fasan. Ah. Grounded. De måste flyga för att man ska få få points för dem. Good ändå. Alltså är det hagel som gäller för dem ändå. Har vi lärt oss någonting? Så var det ju classic också. Wow. Oh, vad har vi här då? Vad han siktar illa? Tycker jag. Men fick han ju du som siktar? Ja, jo, i och för sig. Come on. Här har vi kisskatten i alla fall. Jättedåliga. Det här var en silver. Det här var ett bra skott i alla fall. En brons. Det ser till mig i och med att det var vit päls på dem. Men då ser de ut så. Vad de håller på. Så 50 meter ish. Oj vad du trippar fram försiktigt. Dåligt skott. Men hur missar jag så jädra mycket för? Eller varför är mer frågan, inte hur. Hur vet jag, det ser jag jättetydligt. Är det fåren som låter? Här får jag skämmas lite faktiskt. En röd. Det här var coola. I like. Hur var det att bromsa in fint där då? Ah. Katastrof.
Rätt i hjärtat, alltid något. Det är ett sista skott här. Jaha. Det fan i bakbenet typ. Tänkte det där skulle bli easy. Det blev det inte. Det var ett bra skott. Redemption. Det är lite gul i pälsen, va? Tan heter den faktiskt. Och en... ja, brons. Ska vi hitta den där nissen också? Där dog han. Skadeskjuten stackare. Märks att det var länge sedan jag spelade det här alltså. Ja, vi struntar i den just nu och sen så tar vi oss mat-tv för att se på själva öknen då. Ser absolut inte varmt ut. Fast nu är det ju liksom ganska kallt ute. Jag får med öknar väl kalla på nätterna. Väldigt fint med så här skuggorna och solen kommer upp där och I like. Någonting jag inte gillar med min körning. Måste testa. Tar man skada av kaktusar? Det gör man! Så spring inte kaktus. Det är dumt. Ja, kära tittare, vi gör så att vi stannar här för idag. Så får ni jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp om ni tyckte om där. Och ska ni skaffa den nya reservaten när det kommer ut? Berätta gärna. Och gärna också då vad ni vill att jag ska jaga här. Det finns väldigt mycket ökan att utforska, känner jag. Jag hoppas ni tyckte det var intressant i alla fall. Och gjorde den där, tumme upp klippet, prenumerera, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej då!